Tjena, vi står utanför Stockholmsbryggen här i Visbyhamn där Conor Wolf har sin frukost för sina kunder. Vi ska hoppa på ombord här och träffa PR-konsulten Helena Söderling Paus och försöka få ut hennes hetaste tips från Almedalen. Hon har varit här i 7 år rad så hon har nog ganska mycket att säga. Conor Wolf är i Almedalen för att hjälpa våra kunder att genomföra framgångsrika aktiviteter och möten. Vad gör ni här under veckan? Vi har en frukost här idag och sen så har vi en handfull aktiviteter som våra kunder har som vi stöttar dem med. Varför tycker du att man som kommunikatör ska vara på plats i Almedalen? Alla organisationer eller företag som har beröring med samhälle och politik ska vara i Almedalen på ett eller annat sätt. Man behöver inte genomföra ett jättedyrt seminarium. Det räcker om man åker hit över dagen och genomför några bra möten. Har du några andra tips som är bra att ha som kommunikatör för att lyckas med sin information här i Almedalen? Ja, alltså man måste ju vara ute i god tid för lokaler och annat ryker ganska snabbt. Men sen tror jag att det är bra att man tänker på såna här vardagliga saker som att man ska vara bra förberedd, man ska ha en backup plan. Man ska ha rätt målbild så man inte tror att man ska komma hem med en parkimedieklipp, för det funkar inte riktigt här. Sen finns det andra saker som att ha bekväma skor, det är bara kullerstensgator och glöm inte en regnjacka. Vilka andra evenemang tycker du är vettiga att delta i här? Det beror nog på vad man är för organisation eller företag själv. Läkemedelsindustrin till exempel har en mängd olika seminarier som äger rum här som har väldigt bra nivå. Likadant ideella sektorn men sen så, och likadant energibranschen har också en stor mängd aktiviteter. Men sen tycker jag också att man ska unna sig att gå på något som man gör bara för sin egen skull. Alltså, hitta något som är man intresserad av fotboll, hitta en fotbollsseminarium. Har du något sista tips för den gemene Almedalsbesökaren? Ja, gör ditt eget program i god tid. Lägg in mycket luft i det så att du har tid att prata med alla spännande människor som du möter. Och var ute och partaja lite grann också, för det är ju lite som en vad heter det, klassfest fast för PR-branschen. Tack så jättemycket. Tack själv.